Go in the show. Saga här från Crank It Up. Vi sitter nu här i på Skogsröret med Fatal Smile. Så är det. Presentera dig själva. Fatal Smile heter vi. Ja, personligen då. Heter du Fatal Smile nu? Fatal Smile. Fatal Smile. Fatal Smile. Fatal Smile. Blade. Featurate. Fatal Smile. Alex. Ja, Alex. Filthy. Det var alla namnen. Blade. Igen, fast på andra hållet. Ja, nu håller på att spela in din skiva nu. Mm, första där på ser god, fyra ja. År va? Nå, tre. Tre. Tre år sedan släpptes. Ja. Ni körde lite nya låtar idag va? Tre. Tre. Ja. Tre låtar som kommer på plattan. Precis. Fick ni någon bra respons på den? Nej. Vadå, alla gick? Ja, lätt. Ja, publiken var ju bra i början. Och sen sket det sig. Va? Nej, sen var det ännu bättre. Ja, klarhet. Nej, men det funkar kanon faktiskt. Absolut. Är det någon skillnad från senaste? Ni har ju spelat väldigt mycket. Alltså, ni har ju varit på turné i stort sett konstant i nästan tre år. Det har varit två, tre år att göra nya skivan. Jag har ju skrivit på den här plattan i två år. Och bara inte haft tid att spela in den riktigt. Jag tror förra plattan hette World Domination. Jag tror vi gjorde en sån här World Domination Tour. Vi hade målet att åka runt jorden några varv. Och det gjorde vi fan. Men det trodde vi aldrig att vi skulle göra. Men så var det fan. Mm. Jag trodde det hela tiden. Ja. Jag vet inte vad ni jag läste någonstans över 350 spelningar. Ja. Det är fullständigt bisarrt. Det är sjukt. Ja, men det blir. Men det blir ju som sagt. Vadå som sagt? Har man sagt vad? Det blir ju... Nej, det är ju inte det. Nej, men det blir det. Det blir en vana. Alltså man... Du måste promota nya plattan, så är det liksom. Det är, så reser man runt. Man är i nya städer varje dag och det är fest. Och alla vill ta med en ut och visa saker. Och sen kommer man hem och så bara... Fan vad skönt att vara hemma. Vad gör jag nu då? En vecka senare klättrar man på väggarna. Eller på de här ribbstolarna. Och då tycker man det är så jävla skönt att nästa turné är bokad. När kommer nästa... Turné påbörjas. Ja, när plattan har släppt. Ja, då börjar vi åka. Typ mars, april. Början på 2012. Mm. Ja, precis. Så turné efter där då. Alltså. Har ni inte, när ni har varit på turnéer, alltså, ni måste ju besökt många av länderna flera gånger de senaste två åren. Ja. Samma städer. Strippklubbar. Strippklubbar. Ja. Varje strippklubb i alla städer världen runt. Vi har ju bara en riktigt bra låt. Och det Nej, men det är väl ganska konstigt liksom att... Eller, alltså, att man måste ju märka att det går bra när ni kör samma städer och folk fortfarande kommer för att se samma absolut. Material. Mm, mm. Jo, men det är så det. Jag menar, vi är ändå ett liveband. Det är där biljetten ut är skiva, en ny skiva. Det är därför vi gör en ny platta, för vi har så mycket nya låtar. Och det vill att vi ska ta oss jorden runt tre varv till, liksom. Mm. Det är väl den som är grejen, planen. Så då kan vi förvänta oss nästa platta 2016 ungefär? Tidigast. Näst den här plattan har vi sagt den ska ta oss över Afrika. Kenya som ligger. Så det är därför vi har en ny bongo-kille. Det ska bli advanced motherfucking player. Ja. Kongas Calamares. Nah, Calamares. Men och sen längtar vi. Jag tror alla i det här bandet längtar tillbaka till USA. Vi gjorde några USA-turnéer på förra plattan. Men nu känns det som att det var fan inte i fjolas alltså. Nej, men det blir en jorden runt trip en gång till, fast mycket mer avancerat än vad det var sist. Så det blir 350 plus, ja, gånger 700 gig kanske till. Det var ganska lagom. Ja, absolut. Fan, kostar att ligga på topp, sorry. Och vill man inte få man slita för det, går inte hemma och ligga och masturbera. Men är det Rank Bell? Ja. Är det Rank Bell du menar? Rank Bell. Sammanfattningsvis så har vi en jävligt bra skiva som kommer ut i början av 12 kommer ut. Det kommer bli så jävla fet och grym. Vad är det som är så jäkla fett med den, till skillnad från tidigare? Den har gått, det är en helt annan tankesätt bakom den och upplägget. Och framförallt hur man kanske har jobbat med frekvenser på den och för att fylla ut den. Jag menar, VD, World Domination, det var en liveplatta kan man säga. Basic live. Jag gjorde att det här ska du kunna gå ut och spela live exakt som det är utan något annat. Kan man säga så här, alltså, som jag känner. Det här är en oerhört mycket mer genomarbetad platta. Vi gjorde World Domination på, vad är det, 2 månader? Jo. Jag la all sång med alla körer och allting på 2 dagar uppe i Pölby. 3 dagar. Den här plattan har jag jobbat med sången i 7 månader.
Och sju nycklar. Sju nycklar. Dumda. Och det blev 7000 solar. Det blev 7000 solar. Fritjofsson! Fritjofsson! Skål! Men, den är mer genomarbetad. Det är mer nyanser, det är mer nivåer. Om man tänker sig att vi har jobbat med den här i 2 år. Så förstår du hur många gånger den har gått genom malkvarnen. You, camera guy, do you have another question for the band? This is no. Wonderful band from Flen. Hur tyckte det var att spela på Skogsröta? Fan vad kul. Ja, det var faktiskt jävligt roligt var det. Det känns ju i kroppen att man inte är på turné kan säga. Det blir så när man kör liksom varannan vecka eller en gång i månaden som jag har gjort nu. Jävlar vad slut man blir, men fan vad roligt det är. Det är liksom verkligen inte ett till gig på turnén, utan det är fan vad roligt det här är. Mm. Och ja, men alltså publiken är helt på och vi är helt på och alla är lyckliga och vi håller på att elda upp scenen. Jag vet inte om det luktar. Känner du något? Det luktar lite fire! Det luktar lite gas. Gasol. Gas. Ja. Gas och fjärtar. Jag vet inte hur många ton explosives det gick idag. Det var det som gigget. Jag såg lite. Hade mycket springa. Det var inte så bra så du att... Jag gick så fort jag kunde. Jag hade också gjort det. Han var också bra nära på. Ja, visst. Fatal smile, cranking it up. Hell yeah.